Nästa, vilket av uttrycken är den är inte likvärdigt med de andra? Det betyder att om vi ska förenkla allting, det skulle vara likadant med alla andra. Vi ska se om vi kan hitta dem också. Ska vi titta på A först. A är ju x minus y, och därmed z. Vi kan inte göra mycket åt det. Men däremot B, kan vi göra ordning på det? Så har vi x först som kommer, x, och sen vi har negativ y där. Och sen har vi z, så de är lika. C, vi måste göra ord att ta bort parentesen först, så har vi z. Och sen vi har negativ y nu då. Därför vi har negativ före, så om vi multiplicerar in den så blir det negativ y och sen positiv x. Och gör vi ordning på den så har vi x, subtraherar med y och därmed z. Då är de likadana också allihopa den där. D, ska vi titta. Vi måste ta bort det också, så har vi x, subtraherar med y och därmed z. Och de är lika också. E, så har vi negativ y. Sen har vi negativ och negativ där. Så där med x. Och där med z också. Därför att du har negativ där också. Okej. Okay? Göra om den. X subtraherar med y. Och där med z. Det är exakt samma. F nu då. Ska vi se. Så har vi y. Subtraherar med z. Och där med x. Som ni ser här. Z är negativ. Vi har inte haft negativ som är z, så de är inte lika. Det är bara f då. Då ringer vi in det. Det är f som inte är likvärdigt med de andra.